Alltså jag ser verkligen helt likblek ut. Jag känner mig som en zombie. Hörrni, välkommen tillbaka till en ny vloggis på kanalis. Torsdag morgon. Oj, nu håller jag verkligen på att köra in i grannens soptunna. Jag är på väg till salongen. Fredrik har en egen bil eftersom han ska köpa. Åh nej, han behöver ju ha mitt företagskort. Du måste ha mitt företagskort. Vart var jag någonstans? Jo, Fredrik ska åka och köpa material till salongen. Och jag tar egen bil för att jag och Lara, alltså vi kan inte stanna hela dagen, utan vi måste hem och jobba. Men jag vill vara där liksom idag för att hålla koll på vad han gör för någonting. Och filma till er såklart. Jag måste bara åka hem och lämna mitt företagskort till Fredrik. Hej snickarfruttis. Är det här är snickargrupp? Snickersgrupp. Här håller vi på att fixa i personalrummet. Alltså förlåt, men jag ser ju så trött ut idag. Men här har vi nu satt en rundspegel. Eftersom vi ska byta alla speglar ut i salongen så kommer jag ha några sådana här som gå hem och sälja och så blir en här. Men det Fredrik håller på med nu är att vi ska bygga en ny sittplats här i personalrummet. Så vi har flyttat lite. Hej Mickis. Flyttat lite skåp och modellerat om lite. Och jag äter en fantastisk caesarsallad från ett ställe som heter Spisa hos Helena. Eller något sånt där i Vasastan. Så det här är Fredriks mission idag. Det är så tidigt på morgonen så jag inte ens får fokus. Men ska vi ha yoghurt då? Nej, ska vi ha gröt? Ja. Ja, här, ta fram den då. Fredag morgon, dags för frukost. Alltså gud, jag filmar inte ingenting igår. Och sådana här X/ jättekalla revealing pads. Så jävla skönt att börja dagen med det. Det jag tänkte säga var att jag inte filmade någonting igår. Nej, vi ska inte ha det tror jag. Det är så typiskt din pappa att ställa in så här. Men vem ställer in så här i kylskåpet? Idag, alltså jag är så taggad. Idag tänkte jag rensa skiten ur det här huset. Städa, rensa alla kläder som inte används. Bort. Allting som inte används. Bort. Vet, vi ska liksom göra en Marie Kondo. Alexander Brin fick jag inspå av. Och jag känner verkligen att det behövs. För som ni vet, vi hade ju vårt sovrum i grabbarnas rum förut. Och jag är fortfarande kläder i de kläderna, de liksom rör sig inte. Varför inte? Jo, för jag använder dem inte. Så jag måste liksom rensa dem i garderoben också. Så nu jävlar kör vi. Igår slutade grabbarna med napp faktiskt. Så att de fick kasta lapparna i skogen. Alltså vi hämtade ju dem sen. Men så vi har sagt att rävbebisarna behövde napparna. Och de verkar ha köpt det. Hur bra som helst. Vaknar inte någonting. Mamma. Åh, tack. Bebisar. Vilka bebisar? Ja, här i skogen. Rävbebisarna? Ja. Men det gick väl jättebra. It's not intelligent, drinking for the hell of it, but that's a real eye patches. Friday fresh. Friday again. Talk about with us. How come we're holding on? Cause really I don't see the benefits now. And you've broken my trust, so I just wonder. Why do I fall back to you? Really nothing I can do about it. Why do I fall back to you? It's like you're a drug to me. I can't quit.
It's not like we're still 22, trying something new just to pass time. I don't think that we ever could work this out. None of it makes sense, there's no reason why. Why I still fall back to you. Den här bästa vännen ska köra en här nere. Men tömma först. Men damm, oh, alltså det är helt sjukt. Okej. Som jag sa, dagens mission: rensa och städa helvetet ur huset. Alltså, du vet när man, jag har ju varit på sånt mode att jag vill bara rensa. Ni märkte förra veckan också. Men nu är det verkligen, nu är det allvar. Nu är det allvar. Jag vill bara känna mig ren i själen. Byta blöja på henne, få henne att sova lite och sen ska vi köra igång. Okej, mina vänner. Lara. Är du peppad? Ny blöja, ny outfit från Kissade igenom. Det här är som sagt. Åh, alltså jag får sån, det kryper i kroppen på mig. Och det här är faktiskt ett, alltså det är liksom bara lite så här små grejer som grabbarna har kvar. Så det ska också, alltså nu... Nu organiserar vi skiten ur det här. Och de här, både mina och Fredrik, så de måste också rensas. Och in i grabbarnas rum. Men vi börjar här. Jag kommer lägga i tre olika högar. Spara, kasta, skänka. Yes. Grabbarnas rum nu, vårt gamla sovrum. Och här finns det jättemycket space som vi inte utnyttjar. Och här har vi också kläder som jag inte har använt på 100 år som jag måste rensa. Okej, som ni ser, helt rensat här nu också. Det är bara lite små grejer kvar. Men nu tänker jag faktiskt att alla grabbarnas kläder ska få hamna här i. Och då tänker jag, för nu alla deras kläder i Malmbyrån. Och då tänker jag att då kan de ha typ leksaker och sånt där istället. Eller ska man ha leksaker här i? Jag tänker att det här är lättare att se kläderna. Tror jag gör så faktiskt. Kläder här. Åh, gud, alltså det här tar, det tar så mycket, mycket längre tid än man tror. Och jag håller på flera timmar. Klockan är faktiskt 1. Nu ska jag äta lunch. Och hon är ganska nöjd. Hon har sovit svinlänge. Och jag hade hoppats på att jag skulle typ kunna träna idag. Men ja, jag kanske hinner det senare i eftermiddag eller någonting. Men jag har, ja, det är nästan pinsamt hur mycket jag har rensat bort. Så mycket skit jag samlar på mig. Alltså jag orkar inte med mig själv. Men jag äter tacorester som återgår. Du märker ganska nöjd nu. Så jag ska försöka
fixa ordning så att vi i alla fall har lite fredagsfint här när grabbarna och Fredrik kommer hem. Nu är det kaos. Jag hatar att börja helgen med kaos. Man vill börja helgen fint och snyggt och rent liksom. Så man bara kan njuta. Mm. Gud, det är så kallt här inne för att hon sov i vagnen här utanför. Så jag har liksom haft henne. Det har varit öppet. Men här rensningen i alla fall. Jag njuter. Alltså. Som jag sa. När jag rensade köket. Jag känner mig ren. Alltså jag renar min själ typ. Fredrik har marinerat ett kött från igår. Eller från igår som vi ska grilla idag. Med såhär delikatesspotatis i ugn. Och så tänkte jag lite såhär hel grillade morötter i ugn. Med lite honung, olivolja och salt typ. Och sen har vi kladdkaka kvar från förra helgen. I frysen också. Som jag tänkte snacka på ikväll. Och jag skulle verkligen vilja hinna mitt träningspass också. Hej gullis. Ska du prata lite? Nu ska du prata lite. Har ni sett? Alltså det här är alltså det jag har rensat. För det ska skänkas. Alltså ja. Men här ska jag också få se. Här är också lite grejer som jag tänker att mina kompisar ska få. Grabbarnas rum. Här. Kolla den här garderoben nu. Här har vi lite jackor som inte får plats i hallen. Här har vi kläder som jag tycker inte hör till föris. Alltså man måste separera på dem för Fredriks skull. För att han inte vet att de här vita mini Rodini tightsen till exempel kan man använda på helgen. Och kanske inte på föris. Och här har vi alla föriskläder och kalsonger, strumpor. Här är pyjamaser, lite sommarkläder. Ja, alltså vilken struktur. Oh. Och även här nu också fick Fredrik ha den här garderoben för han har ju lite hängda skjortor. Så ser det ut. Och jag har fortfarande faktiskt kvar här för mina hängda klänningar och sånt. Och sen in i våra sovrum. Ordning och reda. Och ser ni vad lite kläder. Alltså det är helt jävla fantastiskt. Det där är lite kläder som Lara ska ärva från grabbarna. Men det här, alltså, snälla. Vad här är blöjor som är kvar sen grabbarna fortfarande hade blöjor. Men jag tänker att de lämnar jag på förskolan nästa vecka. De behöver ju säkert ha blöjor där. Superhjälten! Ja, akta på, jag ska ju bygga bilbana här. Fredrik har kommit hem, barnen har kommit hem. Nu så går jag och tränar i min studio i köket. Jag tar på mig lite träningskläder och då går jag till min fantastiska garderob här och plockar. Oh, skönt. Som jag som vanligt känner när jag ska träna, orkar jag verkligen. Men jag vet ju att det kommer kännas så jävla mycket bättre när man har gjort det. Jag kommer liksom inte hinna träna någonting annat i helgen. Så det skulle vara skönt att få igång den. Eller få den här träningen gjord nu. Men internet funkar inte. Rundor, vi bara kör vi. Två stycken övningar. Är du redo? Ja. Aldrig träningspass. För det gör man fan aldrig. Jo.
Om man skadar sig. Om man skadar sig, precis. Håll på att tvätta era förhudskläder. Ja! Ja, men vänta, de är så blöta, vi måste centrifugera igen, känner jag. Ska jag varm luft eller? Jag är på att Fredrik som sagt marinerade ju igår kväll, så det ska vi grilla. Och han har precis stoppat in morötter som vi helbakar. Berättade jag det här förut, med olivolja och honung. Hörde det på Systrar en podd, deras podcast. Att de hade gjort den, så nu testade jag. Verkar svingott. Älskar ju potatis man inte ens behöver dela. Som vanligt. Magiskt kött. Känner verkligen hur harmoniskt det blev inne i deras rum nu. Vi måste bara upp. Vi måste måla den där väggen. För att gamla sänggaveln syns där. Men vi ska upp massor med tavlor och några fler hyllor som jag köpte också. Och det var många som frågade om den här sänglampan. Den är från Amazon som sagt. Och den heter Skylight. Men nu ska vi ta och packa lite. För att vi ska, jag och grabbarna ska nämligen åka ut till Fredriks föräldrars landställe imorgon. Vi ska köra lite mysdag där medan Fredrik är i salongen och jobbar. Jag har glömt att uppdatera er om nappslutandet. Och de slutade med napp igår. Och natten gick hur bra som helst. Det tog lite längre tid för dem att somna. Men de har inte ropat på oss. Alltså de har inte vaknat någonting under natten. Och idag på förskolan hade de inte heller napp. Och det hade tydligen också gått bra. De verkar köpa att rävbebisarna behövde ha napparna. God morgon. Jag vet inte hur mycket havregryn det går i våra hem. Vad är det här? Det här är 1,5 kilo. 2 såna här paket går åt i veckan hos oss. Vi äter extrema mängder havregrynsgröt. I alla fall en väldigt bra start på dagen. Jag ska börja ta och packa ihop inför att vi ska åka till Ljusterö. Och den här delen av vloggen är i samarbete med Twishake. Twishake har ju Black Week nu. Och de fortsätter med sina superpriser. De har 50% på deras hemsida. Men med min kod MIMIHOGLIN55 så får du ytterligare 5% rabatt. Så du får alltså 55% rabatt på hemsidan. Vilket är galet. De har ju såna här easy bags. Zip bags som är super super bra. Vatten. Täta också. Så de här är superbra om man ska på badhus och så. Nu är det omöjligt. Eller på grund av restriktioner och så. De här är återförslutningsbara. Som sagt, jättebra med på badhus. Stoppa in de gamla blöta badkläderna. Och sippa för. Men det som jag brukar använda de här till är också att förpacka liksom snacks. Till exempel nu när vi ska åka. De här kommer ju massor med olika färger. Som ni ser. Så nu tänker jag packa ner lite russin och lite digestive kex. Perfekt när man ska på utflykt. Och jag ska även fylla deras squeezy bags. Det här är återförslutningsbara smoothie eller gröt bags. Alltså de här är så bra. Och de här kan du använda hur många gånger som helst. För de här kan du bara tvätta av i diskmaskinen. Eller sätta i diskmaskinen. Och de här kommer också i jättemycket olika fina färger. Och det du gör då är att du fyller in det här i. Antingen om du gör en smoothie, eller om du gör gröt, eller jag brukar bara kunna fylla yoghurt och lite honung och stänga den. Som ni vet har ju Twishake jättemycket olika typer av flaskor. Den här är en av våra favoriter, jag bara älskar den här. Straw cup. De älskar även kid cup. Verkligen. Och jag tycker de här är väldigt smidiga när de ska, när vi ska iväg och de ska typ dricka saft eller någonting, eller man ska med sig någonting. Då är de här glasflaskorna. Med ett silikonhölje. Super, super bra. Så, då var de där två fyllda.
Det här är Twist Shake nya långärmade förkläden. De har superstor ficka här fram som fångar upp all mat. Den här är superbra för kladdiga måltider. Men även bra för pyssel. Så den tänkte jag att vi ska ta med oss idag. Kommer också massor av olika fina färger. Väldigt med vatten och stötande material. Så den är jättelätt att torka av. Och bara slänga in i tvättmaskinen. Sen har de här superfina tallrikarna som jag tjatar om. Som sagt, vi äter ju gröt varje dag. De här tycker vi är perfekt portion till grabbarna för att äta gröt i. Och de här kan man ju även sätta på klickmätten. Och även alla andra deras tallrikar. Vi gillar ju även de här tallrikarna som är liksom uppdelade så man kan dela upp maten. Grabbarna älskar verkligen det. När vi äter frukost klart, jag glömde säga det igen, att koden minhoglin55 ger ytterligare 5% rabatt på Twist Shake. Men nu vill vi lämna kaoset faktiskt och ska ta och sätta oss i bilen och åka. Det här är ju lite jobbigt nu. Alla barnen sover. Men det är en färja över. För deras landställe ligger ute på Ljusterö. Och det är en färja över. De går inte förrän om 20 minuter. Antingen kommer alla barnen fortsätta sova. Jätteskönt. Eller så kommer Lara vakna. Grabbarna kommer nog fortsätta sova. Men Lara kommer vakna. Och då blir det jobbigt om hon typ vill amma. Ja, skitsamma. Ja, tur att mamma har sån här stor bil. Ja, vi åker till farmor och Larsen nu. Hej! Ja, men vi ska... Nej, hörni, vi måste klä på oss först. Lara måste få ny blöja. Och tanka lite. Sen ska vi gå ut. Hörru Leo, vad hände för någonting? Vi skulle ju gå ut precis. Ramlar du i vattnet? Vi skulle precis gå ut. Och då klär Kristin på Leo. Så de går ut först. Och sen så... vi är precis vid vattnet. Så då hann han springa ner till klippan. Och drutta i. Men det gick bra. Allt är bara väldigt blött. Så Kristin nu håller på att försöka torka skorna och gummbyxorna med hår. Skön. Så tänker jag att vi ska gå ut i skogen sen. Klockan är typ 4 faktiskt. Och vi var ute typ nästan hela dagen. Nu har vi varit inne och lekt och käkat lunch och köttsoppa och pannkakor. Jättemysigt. Så var vi i skogen också en sväng. Och nu gick faktiskt Kristina och Larsa ut med grabbarna för de var helt galna. De hade mer energi att göra av med. Så jag passade på att gå in med datorn och jobba lite grann. Ja. Måste få lite jobb gjort. Och alltså det blir så jävla fint på salongen. Fredrik har facetimat. Och jag hoppas han kan skicka några bilder. Annars får ni se det i nästa vlogg såklart. Men det blir så jäkla fint. God morgon söndag. Jag glömde säga hejdå till er igår. Jag tänkte bara nu lägga in lite småklipp från när Fredrik var på salongen igår. Ni får se en liten sneak
peek hur det faktiskt kommer bli där. Vi har byggt som skydd under bänkarna. Och det blir så jävla. Vi ska ta avsluta vloggen nu. Glöm inte koden hos Pushake som är MimiHoglin55 som ger er 5% rabatt ytterligare på den redan superbra rabatten som är 50%. Hörni, ta hand med. Vi ses igen nästa gång jag uppdaterar. Puss!